och välkomna till en ny video. Idag så är det ju Black Friday. Och jag kommer inte sitta här och bara köp. För att det är helt och hållet ett eget val. Om man känner att man är i behov av någonting, eller om det är någonting man verkligen har velat ha länge. Eller om det är att man ska köpa en julklapp till någon, och nu när det är billigare så är det ett jättebra tillfälle att handla. Så den här videon är i alla fall ett samarbete med Xlash, och jag älskar Xlash, och nu har de en kampanj att under då hela Black Week så har det varit så här: med koden BLACK så får ni 25% rabatt på hela sortimentet, vilket är otroligt bra. Så jag tänkte bara visa tre utav mina favoritprodukter. Och först och främst så är det givetvis Xlash. Så här har vi då Xlash Pro. Och den fungerar ju så att man på fransraden, you see how long they are, så lägger man formulan. Och det ska man då göra på kvällen, så inte nu, så jag tänker ta bort dem så att det inte förstör någonting. Man tar det innan man går och lägger sig, och inom typ 3 veckor så kommer du se resultat. Och om du inte har använt Xlash tidigare så rekommenderar jag Pro, för det är då mer i, den är 6 ml medan den vanliga är 3. Och i början så kommer du behöva ta det här varje kväll, men sen efter ett tag så tar du typ var tredje, och det är det jag gör nu. Den andra produkten som jag verkligen gillar är deras mascara. Så jag tänker att jag visar den när det är dags. Jag tycker verkligen om att den är så här curved. Och sen har vi de älskade eye patches. Alltså ni ser dem här på min Insta-story hela tiden. Så det man gör är att använda sin lilla spatel och få upp en sån här. Och det spelar egentligen ingen roll åt vilket håll du sätter dem. Så då har man dem här under. Och det liksom minskar eye puffiness, och de blir verkligen så återfuktade under ögonen, för man är ju oftast väldigt torr, och det är väldigt så här tunn hud. Så det är väldigt viktigt att man är försiktig. Så det här brukar jag bara ha på så länge som jag känner, nej, nu räcker det. Men i alla fall minst typ en kvart. Ja, så de här tre produkterna kan du i alla fall handla från xlash.se. Och då använder koden BLACK så får du 25% rabatt. Så det är så himla bra. Och jag verkligen rekommenderar alla de här produkterna, alltså starkt. Och det man kan göra då är att man låter de här sitta på under tiden som man gör sin ögonsminkning. Och det tänkte jag göra nu. Men i alla fall, den här videon kommer då att handla om att det här är en sådan video som ni kan ge så här till er pojkvän och bara, eller er förälder eller kompis, och bara, det här är lite så här tips vad du skulle kunna köpa till mig i julklapp, om ni tycker om det jag använder helt enkelt. Så här är några favoriter som jag använder mig av just nu. Och en hudvårdskombination som jag har använt nu ett tag, som ni säkert vet, är ju då Nordic Sea Glow Essence. Nu ska jag egentligen ha det här under de här eye patches. Så jag tycker vi får klara med dem, de har suttit på ett tag. Och då får man ju med liksom det som har, för de är ju lite blöta, så får man med det in i huden också. Och sedan har vi min favorit Origin Ginseng till ansiktet. Och jag älskar de här två produkterna, för det känns så himla fräscht hela tiden. Sedan till ögonbryn, så favoriten just nu är faktiskt från Kaja, och det är deras eyebrow pencil. Den färgen jag gillar nu är cold medium brown. Jag funderar så på, jag beställde ju deras parfym i morse, så det ska bli så roligt att testa. Men jag funderar så på om det är värt att beställa en mörkare ton. I och med att så här, nu går vi åt mörkare tider, vem vet, jag kanske blir ännu mörkare i håret. Och då gäller det att matcha, och ni har faktiskt sagt att ni tycker att jag passar i mörkare bryn. Men jag funderade lite på så här, hur jag ska göra videorna alltså mer så här kvalitativa. Alltså i form av teknik och så. Vad hade jag kunnat göra för att de ska bli ännu snyggare och mer så här roligare att titta på. Som till exempel det här med att jag har produktbilderna. Det är ju en ökning. Men vad kan jag göra mer? Jag vet ju den här bakrunden är ju verkligen inte rolig. Men jag har så tänkt att jag flyttar snart. Men alltså det kanske jag inte gör. Jag ville sätta upp liksom ljusslingor. För att det är ju så himla fint. Men om det är någonting annat som ni bara, jag vill ha mer sånt här i videorna. Att det låter mer så här ljudeffekter. Eller bara vad som helst. Mer insommat. Skriv det. För jag vill ju verkligen göra det här för er såklart. Så att ni känner er liksom att ni vill titta på det här. Att ni också känner att ni kan vara med och påverka. För det kan ni ju verkligen. Så det var det. Vi får se hur länge jag kan ha håret så här utsläppt. Innan jag får panik. Jag använder ju alltid samma ögonbas. Och det är från MAC Paint Pot. Och det här är någonting som jag typ aldrig kommer sluta använda. Så som det känns nu. För det är det som håller ögonskuggan fin hela dagen. Och jag älskar det här. Och att det neutraliserar. Det finns ingenting fel. Det är väl att den möjligtvis är lite dyr. Men den håller super länge. Nu har jag 3 stycken ögonskugspaletter som jag vill rekommendera. Och de är lite så här olika prisklasser. Så jag vet inte riktigt om alla specifikt än finns i lager. Men jag ska visa dem och det är sådana så här fantastiska paletter som passar de flesta. Den första paletten är från Gloss Goddess. Och den här paletten är då i samarbete men skapad av, tillsammans med Linda Marie. Och de här skuggorna är så himla fina. De är perfekta och för dig som inte tycker om att sminka dig alltså med asmörka färger så är den här den absolut bästa paletten för dig. Jag lovar dig. Så fina skimriga skuggor och perfekta matta. Nej men jag kan inte tala mer gott om den här. Jag har redan gjort det tillräckligt egentligen. Den andra som är lite dyrare men som kommer få den du då ger presenten till att stå i skuld till dig. För det är den dyraste paletten jag äger och den är från Huda Beauty. Den här är ju otrolig. Det är då deras nude. Och de har otroliga matta skuggor och skimriga och den är så bra. Den är precis så bra som de säger. Den är otroligt dyr så jag vet inte om den är värd så mycket pengar. Jag har också tappat lite så här värdet i smink nu när man har så mycket smink. Men jag tycker att den är så vacker att titta på och en perfekt present om du har lite mer pengar att ge personen liksom. Och sen har vi också en ganska dyr palett men någonstans mitt emellan och den är från Sigma. Alltså wow. Cor de Rosa. Den är så himla fin. Det finns nog ingen palett som är så här vacker som den här paletten är. Den är så fin. Och alla texturer, att de har en liten blomma där och det är faktiskt den jag tänkte använda idag. Och jag frågade er på Instagram, så följ mig på Instagram om ni inte redan gör det. Vad för typ av sminkning ni skulle vilja se. Och där så sa ni en naturlig sminkning, men det var också en del som sa en cut crease. Så jag tänker att jag gör en liten däremellan. Och så använder jag en round crease från Hiccup. Och så lägger vi den i hela creasen här. På hela locket. Så, och det här ser helt galet ut. Så jag tänker att vi går in med en ljusare skugga. Och med fluffig borste. Jag ska snart göra en Morphe sminkning. Eller Morphe. Jag har ju massa borster från Morphe. Jag har paletter och sen har jag beställt lite ytterligare. Så vi ska göra en hel video med bara Morphe. Så nu tänker jag att jag använder Hybrid. Med en Morphe-borste här. Ser nu fint skuggorna blandas ihop. Och det var det, 2 sekunder liksom. Helt, alltså perfekt. Jag tycker, alltså, älskar rosa. Jag tar en lite mindre borste så tar vi Bare Root. Och så lägger vi det här i ytterkanten. Men även på innerkanten. För att få den här halo eye. Sådär, och så är ögonskuggan lagd. Och vi ska nu placera en skugga med fingret, tänkte jag. Nu är den här mer liksom skimrig än glittrig. Så den dyker inte upp liksom superbra, som jag kan se. Jag placerar här i mitten. Vad obehaglig man ser ut. Och nu ska vi göra en eyeliner. Och då har vi tre olika eyeliner som jag gillar. Först och främst har vi Kat Von D Tattoo Liner. Sen så har vi NYX That's the Point Eyeliner, ni vet ju det. Och sist har vi då en dyrare här från Charlotte Tilbury. Till primer så har vi då tre olika. Och då har vi först en billig från NYX, Honey Do Me Up. Och sedan har vi en favorit från Smashbox, Photo Finish Primerizer. Och det här är, alltså jag älskar den så himla mycket. Den är verkligen, alltså verkligen grym. Och sedan har vi Luxury för att få lite det här extra värdet i att inte bara en bra primer utan också så här, den är så vacker att titta på. Och det är då YSL primer, det står inget mer. Ja. Och den är ju så himla fin och bougie och allt sånt där. Men jag tänker att vi använder oss av Smashbox Primerizer. Till foundation så har vi då först och främst MAC Face and Body. Och den är bra för att den har så himla lätt och fin täckning. Så den älskar jag. Och sedan har vi då Anastasias foundation som ger väldigt full täckning. Så du på så här, ifall ni gillar mer naturliga så är MAC Face and Body. Men om du har mer täckning så är det Anastasias Glowy, Dewy, Luminous Foundation. Men jag tänker att jag gör ju väldigt många fulltäckande. Vi tar MAC Face and Body. Och om ni kollar noga så ger det liksom inte så mycket täckning. Det ger liksom alldeles tillräckligt. Det är nu jag känner att mitt hår kommer i vägen. Så det här är en perfekt produkt. Alltså, när man bara vill ha lite täckning och kanske matcha huden till om man har kanske bus på kroppen och att ansiktet är mer liksom ljust eller rosa eller sådär. Så är den här alltså så himla fin. Och till concealer så har vi tre stycken som jag tycker är svinbra. Först har vi en som är ganska billig från Catrice. Och då har jag färgen Hazelnut Beige och den här är superbra. Verkligen så här återfuktar och ljusar upp precis som jag vill. Sedan har vi en lite mittemellan, en från Sephora. Och jag tycker verkligen att Sephora har varit helt, alltså så grymma med deras foundation. Ni vet ju om jag använder så mycket. Och att deras concealer också verkligen håller måttet. Och sedan en favorit då, Too Faced Born This Way concealer. Men jag tänker att vi kör en liten budget. Vi tar Catrice. Och sedan älskar jag min svamp från Flair, men jag också från Juno Company. Så de kostar lite olika i pris. Den ena köps på Beauty Bay och Juno Company. Och den andra köps från Kicks och Flair. Sådär, och concealern är satt. Men jag tänker att vi går in med krämbronser innan. Och då har vi två stycken som jag tycker är superfina. Den första är väldigt dyr från Kevin Aquan. Som kommer då i en liten sån här burk. Och sedan har vi en stick foundation mörkare ton från Make Up For Ever i färgen F16. Jag tänker att jag inte har använt Camera Ready Cream länge. Jag har färgen SX13. Och det här är verkligen så här, man behöver så lite. Så det här kommer jag då dra ner. Till och med det där kan vara för mycket. Och det här kommer ju verkligen göra att alltså det kommer se så fräscht ut. Så jag tar min buffing brush från Real Techniques. Och buffing it in. Sådär, och nu är jag brun. Och kameran är supervarm. Så jag har 3 puder som jag verkligen gillar. Det är då ett puder från Barry M som verkligen är alltså så himla bra. Alltså det är så billigt och det är så bra. Sen har vi Charlotte Tilbury som jag tycker verkligen har börjat växa på mig. Som också är lite dyrare. Men sedan har vi då Fenty Beauty som har varit en favorit sedan länge. Och jag känner att jag vill ljusa upp det här lite med att ta mitt Fenty Beauty i färgen banana. Och återigen, det är en concealer. Och sedan tar vi lite i locket. Och placerar. Och sen har jag ett puder från Number 07 som jag tycker är svinbra, som är lite ljust. Och det placerar jag liksom här i pannan. För att bara matta ner. Och nu innan jag går in med bronzer så vill jag bara ta lite mer spray i ansiktet. Och skulle även vilja sätta mina hårstrån lite på plats. Så jag tar från Kaia här min full brown gel i färgen brown. Och sedan vill jag spraya på. Och jag har verkligen börjat förälska mig i Urban Decay All Night Ultra Glow. Och sen till bronzer så har vi några olika. Jag gillar ju verkligen bronzer som är lite mer orangea. Bara för att klia nästan hela tiden. Och då har vi först en superbillig. Och det är Ellie Girl Warm Caramel. Den här har jag pratat om hur länge som helst. Den är helt fantastisk. Och sen har vi då en lite dyrare MAC Give Me Sun. Och de är typ precis samma färg. Så, när man blandar ut den, de är lite olika pudriga. Men ser ni där att det är typ samma färg. Den är lite rödare. Men ja, och sedan Kaias bronzer. Jag kan inte visa för att den är sönder. Men du som tittar på den här ska ge en present. Och det kommer hem med någonting från Kaja. Så lovar jag att den kommer bli alltså succé. Om de inte redan har massa Kaja. Men jag tänker att vi tar Kajas bronzer. Och jag tycker att en sån här snedskuren är mer kompakt liten borste. I och med att jag har en väldigt orange bas. Så behövs det liksom inte fyllas på mer orange. Det är mer mörkt. Det här är Antigua. I ytterkanterna. Till highlighter så har vi 3 fantastiska produkter. Den första är från Beauty Bay. Som är då deras Beam Highlighter. Det finns nog ingen bättre highlighter än den här just nu som jag tycker. Som har det här priset. Men sedan har vi också från Make Up Revolution. Som också är lite samma kvalitet och samma pris. Som också är så himla fin. Men sedan har vi en mer så här bougie, det som också mer ger ett mervärde i bara liksom varumärket. Och det är ju då Fenty Beauties i Girl Next Door och Chick Freak. Men jag tänker att jag vill visa då Beauty Bays fantastiska. Med en fan brush från Kaia, favorit, det vet ni. Och ska ni få se. Den är så perfekt. Älskar. Det är så jäkla bra. Färgen Beam. Sedan har vi 2 stycken rouger från MAC. Den första är i puderform. I färgen Mocha. Så himla fin färg. Alltså. Men jag... Och sedan har vi en i So Natural också från MAC. Som är mer kräm. Om ni ser. Den är så fin. Och sedan har vi den här som också ger ett mervärde. Och det är den här paletten från Joer som har massa olika färger. Och jag tycker att den här skuggan är så himla fin. Jag använder den tillsammans med Flair borstar. Alltså den är så perfekt. Och det är inte bara ni som upplever mig mörk. Jag vet inte hur jag blev så här. Men vi ska avsluta ögonen. Sen tar vi en mindre borste från Kaia. Och ska gå in med damask. Sen tar vi av den här Belle of the Ball. Placerar på nerifrån för att bara få ett lite extra glow. Sen tar vi bara en eyeliner här uppe. Två favoriter på mascara just nu. Den ena är då från Kaia och det är Vans. Och sedan har jag Lancome Doll Eyes. Och jag tänker att den här såg ni nyss, så vi kör Vans. Och sist till läpparna. Alltså gud, mina ögon ser så läskiga ut. Just det, jag ska bara ta lite av highlighten och sätta här. För det gör så stor skillnad. Jag har en besatthet för en läpppenna. Och det är den här färgen från Charlotte Tilbury. Jag har beställt en brunare från MAC, så den är snart på G. Men nej. Det är brun med en liten hint av lila. Alltså jag älskar det här så himla mycket. Och sedan är det Kaias nya läppstift. Matta läppstift. Åh! Nej men alltså det här är så fint. Det här är... Ni kanske tycker att det är lite varm i ögonen. Men då tar man liksom inte eyeliner eller mörkt på... Ja, nere fransraden, utan att man stannar här uppe bara så det... Och sen så får man en helt annan ögonform när man gör en sån här halo eye. I och med att det blir mörkt istället för ljust. Och sen blir det mörkare och mörkare, utan det är mörkt, ljust, mörkt. Men ja, så det här var i alla fall den video. Så glöm inte att handla på... Nu skulle jag använt X-Lair-mascaran. Vi kan avsluta med den. Så om ni vill handla någonting på xlair.se så använd koden BLACK. Så får ni då 25% rabatt på hela sortimentet. Så där finns ju då favoriterna som då X-Lash Pro och mina då Rejuvenating Eye Gels. De här eye patches. Alltså jag älskar dem så mycket. Så det här var i alla fall de produkterna som jag verkligen älskar just nu. Så ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Att ni trycker på tummen upp. Om ni gjorde det så ses vi igen på söndag. Hejdå!